Hej, hej,
Fan jag ser det här i porten varje dag. Kan du inte dra? Jag vill inte se det sen la ge dig av. Haft en jobbig dag med bara tjafs och massa bråk. Komma hem och koppla av, kan inte koppla av ändå. Nej, grabbar som slåss, de springer runt i trappuppgången. Några gör brott, vill ingen polisen, ingen kommer. Jag känner stressen inuti, jag är ledsen för att ni inte gör ditt eget bästa, men kämpa för att förbli. För lilla G leker tuff, man har inte upplevt någon krig, för hans liv är ganska lugnt. Så kom hit lilla grabben, låt oss snacka en stund. Hör du skiter i skolan med dina grabbar, du dum. Så tro inget annat, allting handlar om flos. Men du får tro det skitsamma tills du hamnar på sos. För andra individer skulle ha dött för din plats, fast du verkar skita i det, nu du kört, du är fast. Så lilla grabben, varför hänger du där i porten? Varför gör du så? Jag hörde från min granne att du och dina vänner röker i porten. Hur kommer det att gå? Även mamma brukar säga att det luktar något konstigt i porten. Men du lurar inte mig, vet vad du har för dig. Yeah. De säger att det inte är någon fritidsgård. Han står lutar sig mot väggen som en stilikon. Men om någon öppnar munnen, ja, då blir det bråk. Fan, de mängde juvelär runt samma tid igår. Hur har det blivit så? Låt mig berätta för dig. Saker och ting är inte som det brukar vara. När du var liten nu för tiden är det knas, ingenstans att vara. Ja, det är klart att be mig dra, men jag stannar kvar. Har inget annat val. Så jag är ledsen, men när staten stänger ner varenda gård följer konsekvenser. Frågan är vart man kan hänga då. Nej, det trodde jag inte heller knappast. Sluta med tillbaka där på trappan. Känns som de inte fattar något. De är rädda för att jag ska fasta i någon skit. Tycker säkert att jag kastar bort mitt liv. Ta vare på min tid. Att jag borde satsa på att bli någon på så sätt kan tacka min familj. Men det är inte som att det ligger i deras händer. Nej, utan det jag pratar om bygger på det samhälle som vi lever i. Men får se hur det blir. Tills dess lämnar portdörren öppen. Vi ses en peace. Så lilla grabben, varför hänger du där i porten?